Ja, kära vänner. Jag tänkte börja dagens lilla sändning med att läsa några rader skrivna av en Ernst Thiel för rätt länge sedan. Men han var väl rätt så nära kärnan på det som idag utgör kärnan på den moderna djupa staten. Så om vi ska få en liten, så att säga, psykologisk profil på hur det såg ut i grund och botten, så kan man lyssna på det här. Drivkrafterna i Knut Wallenberg, det är Knut Agaton Wallenberg, så Knut Agaton Wallenbergs kynne var manlig härsklystnad, kvinnlig fåfänga samt barnslig räddhåga. Alltsammans undandolt bakom en mask av storvulenhet och myndighet. Och dessa drivkrafter har toppridit honom därhän att han aldrig kunnat fördra någon främmande medverkan så snart det gällde att inhösta erkännande. Makten, ärligheten och härligheten ville han vara ensam om. Han eftersträvade ingenting så högt som skenet, och han fruktade ingenting så djupt som att kompromitteras. Han var ingen modig man. Han höll alltid med den sida som erbjöd de bästa chanserna. Hans bästa vapen var föreställningen, eller förställningen, och bluffen, i poker såväl som i affärer. Klokhet skattade han högre än mod. Han var klar i huvudet som få då det gällde affärer. Om andra ting kunde han knappast resonera. Han frågade i stort efter vad han var, blott efter vad han syntes vara. Och detta är väl närmast fåfängans formel. Hans fåfänga hade den oroväckande egenskapen att då och då locka sin bärare ut på hal is och sålunda överrösta hans klokskap. Till hans fåfänga var större än hans hjärna, liksom hans hjärna i sin tur var större än hans hjärta, om hans hjärta nu alls existerade. Vill de inte tycka om mig så ska de åtminstone vara rädda för mig, hörde jag honom en gång brista ut. Man älskar nämligen ett hjärta, man älskar knappast en hjärna. Och det erfordras sannoliken inga karatag för att inge skräck hos folk i allmänhet. En bister uppsyn och aktningsvärda årsinkomster, det räcker, det vet jag av egen erfarenhet. Kära vänner, det är långfredagen den 2 april 2021. Och nu är det dags för långfredagsmys. Ja, det är ju värt att känna till vår historia och sin egen historia. Vem man är och vad man har varit och hur man har blivit som man har blivit och vad har egentligen skett som har påverkat och så vidare. Vi har intressanta tider. Det kan alla se. Och vi måste känna till vår historia som personer. Vilka var mina föräldrar? Varför såg de ut som de gjorde? Vad hade de levt för liv? Vilken uppväxt hade de? Vilka morföräldrar, farföräldrar? Ju längre bak man kan dra det här och samtidigt göra kopplingar över hur tidens klimat såg ut i samhället, desto klarare blir bilden av sig själv. Inför sig själv, alltså självbilden. Den som grundar individens självkänsla. Ja, det är lite kyrklighet och andlighet så här i påsktider naturligtvis. Men det får ju bli så, och det är nödvändigt också. Vi kommer ju återkommande tillbaka till de här historiska perspektiven just av den anledningen att det är viktigt att förstå hur då folksjälen ser ut, och därför den här lilla ingressen idag då, för att ge ett samtida, de var till och med kompanjoner då, Ernst Thiel och herr Wallenberg då, så det var nära in på knuten om vi uttrycker så. Dock vart det väl lite grinigt mot slutet, och det är tydliga delade meningar om vad det berodde på, men hur som helst, Thiel dog utfattig, det gjorde inte den andra parten. Och Thiel verkar ju haft ett
ganska så filosofiskt utvecklat sinne. Han var en stor mecenat för en tysk, Nietzsche då är det. Ja, och ja, som sagt, alla var inte lika intresserade av den filosofiska aspekten på tillvaron, kan jag väl säga. Och det lär väl ha satt sin prägel i de här sammanhangen. Det är väl inte många tidsdokument som beskriver utvecklingen och situationen annorlunda i den delen. Och därför står vi där vi står idag. Och det här är någonting som nu inte bara Sverige börjar upptäcka. Det här börjar alltså resten av jorden att uppmärksammas på också. Och ja, det går bara så långt med den, så att säga, sortens mindset. Det är så. Det kommer till vägs ände där vid lag. Ja, och vi börjar väl i USA kan vi säga. Och vi kan väl göra så här att vi kommer ju ihåg att Donald Trump, han uttalade sig och han skrev något inlägg där, om det var på Telegram eller så. Om han undrade om John Durham levde eller inte. Och ja, vad ska vi... Vi har väl uttryckt oss i termer av att det förefaller ju vara otroligt olämpligt att Donald Trump ska överhuvudtaget ha kännedom om vad John Durham håller på med eller inte. Utan han får väl liksom, i de här sammanhangen, för sin egen trovärdighets skull, så bör han väl så att säga tiga still. Och det däremot att göra han ju inte. Så då kan vi väl räkna med att då finns det väl en anledning till att han inte gör det. Och det är då antingen så är John Durham jävligt värdelös, eller så kommer det hända någonting nu helt enkelt. Annars så skulle han inte agera i saken. Och, men det kommer vi tillbaka till. Men det var ju ungefär där vi slutade förra gången i det här. Och vi har väl i samband med det här utvecklat några gånger hur investorsfären ser ut och de här olika kopplingarna och olika sammanhang. Och ja, Kina är ju som det är, och inte minst för Hennes & Mauritz som finns i investorsfären naturligtvis. Och ja, Hennes & Mauritz fick miljardstöd från skattebetalarna och någon flagga för utdelning. Man kan väl inte säga att det är ägnat att skapa någon större popularitet hos befolkningen i allmänhet i alla fall. Det är väl inte så svårt att räkna ut. Så ja, det gör så gott de kan då för att göra sig populära då. Men ja, som sagt, det är väl stacklat och klart, ska man säga. Det är inte mer än så. Och det är återigen det här med att Harris, då Kamala Harris i USA, verkar, ja, det där verkar inte så bra faktiskt. Ja, men vi får väl se. Skulle hon aktualiseras som att kliva på för att vara president, då kan man väl kanske tänka mig att då finns det ytterligare incitament, om man nu ska, så att säga, i någon mån använda som militär del av det här. Då är väl den, så att säga, för nu verkar ju ändå de här valutredningsfrågorna har kommit på spår i en långt över tillräcklig utsträckning för att ställa till en stor förändring, var det nu en månde bara bliva då. Och ja, Kamala Harris verkar svårt att se, men det är möjligt det är som att det kan bli som vi har sagt också då, att det, ja, hon kan väl hålla sträcket ta till. Det finns ju massa saker som ska riktas upp och de beslut som inte alla kommer gilla. Ja, och det är väl bra att hon gör det i så fall. Men vem, som sagt, vi vet inte hur mycket tid som står till buds för vad i det här riktigt. Det är som sagt, det är längderna hela tiden. Och i det här ska man också ha klart för sig att de här sekvenserna, alltså, de har så att säga komprimerats. Så det är ju liksom många fler händelser som kommer mycket tätare. Så, och det är alltid svårt att veta hur, så att säga, tidsaxlarna kan förskjutas. Och därför kan det aldrig bli så här exakt att det blir. Det finns inte en möjlighet. Det kan ju liksom, då måste man ha kontroll på allt i övrigt. Och det har man aldrig. Lika lite som man kan veta allt. Det är lite samma saker i det där. Och det här med att, ja, vad ska vi säga, det rättsliga efterspelet till valet är naturligtvis någonting som kommer ta en bra stund alltså. Och där kan man också säga så här att det är ju en
så säger processteknisk grej alltså. Det här, hur, vilket ska komma var och för att kunna utgöra grund för någonting annat vidare i ett rättsligt efterspel. Och det här är ju väldigt speciellt då när Donald Trump blir stämd då, eller pekas ut som skyldig av två poliser då, eller ja, de stämmer honom då i det här. Och ja, man kan ju inte misstolka det som ett bra läge till annat än att det är ett bra läge att ta upp vad det var som egentligen hände. För annars ska ju han bevisa sig, det blir ju svårt, så det han måste ju göra för att klara sig i det här, det är att bevisa då att något annat faktiskt för sig gick i det här. Och, men som sagt, det får vi väl se vad det mynnar ut i. Det är som sagt, det är många, många, många sådana här, och alla kommer inte behöva användas, och en del är redan blindspår i alla fall. Så det är så, och som sagt, Arizona har redan ja, annonserat det sammansättning av det team som ska genomföra och de företag som ska sköta delar av de här utredningarna som ska vara nu. Och jaha, det blir väl som det blir då, antar jag. Och blir det så där och det blir en hel delstatsutredning, ja, då är det nog, ligger i farans riktning att det tar riktig fart. Och det kommer att göra. Det kommer att göra det. Sen är det naturligtvis en fråga om vad det här leder till då, vidare. Men det kommer vi vidare till som vanligt. Och det här strulet på finansmarknaderna, det är lite speciellt. Och där gick då den här Archegos Capital Managements chef då, eller vad man ska säga, Bill Wang. Han gick från att vara ganska tät då till att bli inte fullt lika tät i alla fall. Det, och det gjorde han bara på några dygn. En väldigt märklig signalering. Varför säger man de här? Vilket budskap vill man ha fram? Vad är värdeladdning på det här? Vilka opinionsbildningseffekter söker man? Och så vidare. Och det låter väl ungefär som att dels ska man vara arg på någon som håller på med fiffiga businessar då, liksom med det här bedrägerispelet. Ja, det ska man väl vara då. Och, men så länge man inte har förlorat något på det så behöver man ju inte vara arg. Men om man skulle förlora någonting på det här finans- och bedrägerispelet, då är det bra att veta vem man ska rikta ilskan mot, om man, det så att säga, är den manegen är krattad. Så kan vi väl i alla fall tänka oss att någon tänker någonstans. Och jaha, det är ännu mer lustigt i luften. Och inte minst i de högre sfärerna. Där är det ju som sagt tunnast med luft. Och ja, och ljuset från verkligheten lyser på. Men det här med ljuset från verkligheten, det är inte så bra, tycker alla då. Och ja, då Bill Gates, han sägs tycka då att han vill hålla på och hälla ut en massa, eller hälla ut en form av kalcium någonting i, på hög höjd då, för att skymma då solen. Det där känns inte helt seriöst från första sekunden ens. Det känns som att käre Bill, han har köpt, ja, eller haft licenser hos Ericsson väldigt länge. Så är det. Han är en riktig marionettmiljardär. Man vet att Husse, han har stackel på sig. Ericsson sitter by the balls, så att säga. Och det är väl som det är då. Katten på råttan och råttan på repet och repet på slaktan. Och så vidare. Det är, ja, det kommer protester helt plötsligt då. Nu stoppar de kontroversiella testerna. Ja. Det är nog mycket som är någonting som det inte ser ut som för många just nu. Och oturligt nog för vaccinindustrin så sabbade de 15 miljoner vaccindoser av misstag. Och ja, det är Marcus Oskarsson som går ut med det här, och det får väl stå för vad det står egentligen.
Och jaha, coronapass ska öppna upp Danmark. Och vad händer? Jo, de som ska vara coronapasspoliser, då vill säga de som jobbar på kaféer och restauranger och så här. De tycker att det är jättekul att de ska behöva vara poliser istället. Mm. Men som sagt, att samma intressesfär som äger medierna äger vaccinindustrin. Det är ju liksom ingen stor hemlighet här i Sverige. Det är det ju faktiskt inte. Och då att de då skulle kommunicera information som gör att folk blir negativa till det här passet och då viruspasset. Nu ska de agera polis. Återigen, vad är det för opinionsbildningsmässiga effekter som söks och verkar det rimligt att det är intresse som faktiskt håller i ägardirektiven? Skulle förmedla den här informationen, gynnar den här informationen ägandet bakom ägardirektiven? Mm, så. Kan ju vara bra att tänka på faktiskt nu, för det drar ju på. Och som sagt, det här med John Durham och de utredningarna som ligger kring ledningen på CIA och FBI och justitiedepartementet, det är ju vad det är, kort sagt. Och så sagt, det gäller den rättsliga grunden och tågordningen i att skapa den rättsliga grunden. Och det som jag sagt tidigare har nu delar av omvärlden kommit fram till att så bör det nog vara faktiskt. Och som sagt, den här verksamheten som John Durham har bedrivit har inte känts vid någon vidare. Ja, det har, och det håller tätt alltså, det läcker inte. Det är konstigt. Det är faktiskt verkar vara någonting som, så borde de här utredningarna fungera i allmänhet. Och det är därför som det kanske drar ut på tiden också. Så där. Det kan ju vara så. Och ja, delar av det här för det här ska kunna bestå, det är ju naturligtvis det här med att revidera beskrivningen av historien till en version eller ett narrativ som passar de egna nyttosyftena. Det är ju liksom standard. Det är ungefär som vi läste upp som från början då med här Ernst Thiel. Och ja, det är ju vad det är. Får man väl säga. Det tycks gå igen lite grann. När det gäller det här med hur historien kring andra världskriget har beskrivits, så är ju det någonting som kommer förändras helt otroligt mycket alltså. Det är enormt mycket som måste ändras där. Och ja, man är från Moskvas sida är man alltså jättenöjd när en ja, för detta amerikansk general ja säger helt enkelt att det dog väl inte så mycket ryssar i Ukraina eller ens egentligen i huvud taget. Då blir det världens ja liv då. Och det här är naturligtvis en del i att spä på den här teaterkonflikten som håller på att trappas upp nu. Och som sagt, det måste bli så, för så ser opinionsklimatet ut i Europa och västvärlden. Det är bara så. Det måste spelas på ett visst sätt för att information ska kunna landa. Det är tyvärr så. Och ja, glad påsk på er, säger vi mitt i allting också. Och sen kan man väl säga så här att nu är det faktiskt lite roligt så tillvida att nu börjar det ju konvergera ordentligt så där att analyser eller analytiker runt om jorden då, eller man ska säga, mycket vidare. De
börjar komma fram till ungefär det här som vi har pekat på hela tiden. Och det är faktiskt lite roligt. Men nu är det som sagt ingenting att förhävas över. I den meningen, det är ju snarare så att vi ska skämmas för hur vi har låtit det ske, va? Det är liksom två olika saker där. Och ja, man börjar till och med från amerikanskt håll komma fram till olika slutsatser kring vad det egentligen är som betyder någonting i form av kraftförsörjning, telekominfrastruktur, kanske betalningsinfrastruktur och så vidare. Och det är ju naturligtvis otroligt tacksamt att uppleva. Det måste vi säga. Och ja, det är väl en tid som man kan tänka sig att ja, man skulle kunna ha lite tillförsikt och sådär. Tyvärr är det ju som så att när det blir så mycket känslogrundande värderingar som börjar, så att säga, flyga sin kost, eller vad, ja, de rasar. Föreställningarna rasar. Då kan man säga så här också, att förväntningarna blir ju lite annorlunda då alltså. Och ja, för första gången på ett halvt sekel då så minskar folks tro på livet, alltså att man ska leva länge och sådär nu. Mm, det kan ju vara någonting att tänka på. Det här med själsligheten och andlighet, om man så vill, är ju någonting man måste komma ihåg och ägna sig åt också. Det går inte att, så att säga, helt förbise den detaljen. Det är så. Och ja, var och en är sin egen lyckas smed, sägs det ju. Men ja, det är väl vad det är. När det gäller de här kungahusen och institutionerna, för det här handlar ju om då institutionaliserad korruption, så är ju kungahusen någonting som har, så att säga, spelat ut sin roll. Helt och fullt, fyller ingen som helst funktion i någon som helst sammanhang. Människor idag är dessutom så psykosocialt disponerade att de tänker i princip, eller tänker i väldigt stor del, ja, reagerar skulle man kunna säga att de gör, för de tänker inte så mycket. Eller, utan det är ju så att säga, de mer basala drifterna är mer ledande än vid förekomsten av mer eftertanke. Det är helt säkert, det har de bara med tid att göra. Och ja, nu är det mycket på impuls, helt enkelt. Och det innebär att man använder bara den delen som processar det här. Det går aldrig någon tanke att hämta i minnesbankar. Det går inget sånt. Man sitter inte och minns först innan man pratar. Tänker inte efter länge vad jag sätter där och så vidare. Nej, så är det inte. Nej, utan det gäller ju att få ner vårt koncentrationsspann, som många brukar uttrycka som. Vi har ork att vara fokuserade i 2:30 då. Vi är tysta och tittar bara sådär. Ja, nu är det mycket bättre i och för sig än vad det har varit på de senaste 50 åren i alla fall. Ja, hur som helst, de här institutionerna, det är otroligt korrumperat. Och ja, det är ju inte så jättebra då. Men det kommer ju att bli rätt så kraftig sanering här. Och det är frågan om hur stort det här slår och på vilket vis det här slår. Men att det kommer slå, det är helt säkert. Helt säkert. När det gäller USA, då så, där kan man ju säga så här, att där har de kommit fram till att det börjar bli dags att ställa sig frågan, vad ska vi med de där underrättelsetjänsterna till egentligen? De verkar ju helt genomkorrumperade. Sådär. Och ja, men vadå? Det är ju som, det måste gå dit än. Och det kan man ju tycka att det kunde man ju ha kommit på tidigare, men det är som det är. Vi har vårt perspektiv i det här landet och andra länder har sina perspektiv. Så är det också. Så ja, man kan ju bara tänka sig hur de har sett på oss tidigare då, i så fall, för vi har nu utvecklats nu först, i princip. De har nog ansett oss vara lite lallande, kort sagt. Det är så, faktiskt. Det är nog inte något annat. Jaha, och sen kommer ju då det här covidiotin-tramset då, och ja, de tycker olika, Kina och USA, och helt enkelt. Och det kan vara
ett militärt vapen från USA liksom. Ja. Men det är bra om man har tekniskt grundad bevisning för hur eller vilket förhållande som har förelegat till det här. Och det kommer ju att komma fram naturligtvis. Det är mycket svårt i dagens samhälle att inte lämna spår efter sig vad man än gör. Så är det också. Det är mycket som pekar åt samma håll skulle man kunna säga. Och Carl Bildt, han tycker det är väldigt oroväckande det här med att det är så mycket rysk trupp som flyttar på sig nu. Och så vidare. Och ja, vad ska man säga om han tycker det är mycket oroande, då kan vi ta det helt lugnt. Han vill att vi ska rädda och det är den effekten och det här är han söker. Så är det. Han söker rädslan. Det är i alla fall ingen som så talar om jävla skickliga truppsammandragningar är där alltså. Och alla annonserar att de gör dem också. Det är helt fantastiskt. Det måste bli otroligt överraskande. Jag ska ställa upp på en stor gräsmatta då. Ett antal gubbar mot varandra och bajonett på. Ja, ni hör ju hur det här låter liksom. Men det måste till den här teatern i alla fall. Och antingen Liljöken vill det eller inte så måste han spela med det här nu. Och ja, sen blev det 1 april. Och då stannade alla bilarna med alkolås och... Ja, och genast så hörs det då från ja, MSB:s korridorer. Viskas, det var ryssarna. Ja, okej. Men ja, sådär. Och ja, som sagt, det gick ju att göra ett så här centraliserat angrepp för att få ut den här effekten. Det är fantastiskt. I så fall kan ju inte det där systemet alls användas för övervakning och kontroll. Inte alls, nej. Så är det ju. Och helt plötsligt som från en påskhimmel så säger Teheran att ja, Washington kan återskapa det här kärnkraftsavtalet på en dag. Bara så där. Ja, det var ju bra. I alla fall. Och ja, då kommer alla undra, jo, vad gör du inget för? I Brasilien, en annan gammal fin svensk koloni, så har det blivit så konstigt därför att presidenten Bolsonaro, han sparkar försvarsministern och de tre högsta militärerna. Fantastiskt. Man kan säga att det är en anpassning för att göra sig av med den djupa staten. Fantastiskt nog. Det kan man ju säga. Det kom ju som på beställning i dagens läge, kan vi nog påstå, utan att förhäva något. Och det går ju som sagt dåligt för Carl Bildts åsiktsfränder, det är det ju bara. Och ja, en av dem, Greta Thunberg, ja... Greta Thunberg, pandemin visar hur vi kan behandla en kris. Ja, du... Greta, vi har sagt det några gånger. Det här blir ett spektakel det. Vi får väl hoppas att hon klev på båten långt tidigare än vad vi förstod att hon klev på båten. Och nästan Gud förbjuder att hon inte har gjort det redan. Alltså, för det här kommer inte bli roligt alls annars. Det är ju snudd på att det är martyrskap på gång, inte ofrivilligt. Ja, det där är ju som det är. Naturligtvis, Ungerns regering anklagas för covidmörkning, naturligtvis. Vad annars? Precis som pingpong i övrigt då. Fram och bak, eller knuff och drag. Vilket man nu vill då. Johan Giesecke, han vill också att ja, vaccinerade personer ska inte behöva följa restriktionerna. Giesecke är väl ett namn som förpliktigar ganska stort i det svenska samhället. Och han har en pappa, eller hade en pappa i alla fall, som var chef för Stay Behind-rörelsen. Och i den delen kan vi väl säga så här, det fanns en del
eller för han Johan Giesekes vidkommande. Ja, det fanns en del erfarenhet hemifrån matbordet egentligen. Om hur man kommunicerade och varför och så vidare. Så vad han säger nu och inte säger nu, det här kan ju vara liksom en hel rad med olika saker. Men han har det så att säga i kläderna den. Och ska nog kanske inte ses som någonting annat än främst en så att säga opinionsbildnings proselyt eller paladin eller så. Ja, det är lite speciellt faktiskt nu. Och när en sån då går i clinch eller sticker stäv mot vad som MSM har sagt tidigare. Ja, det blir bra som sagt. Det är optimism på Tokyo-börsen. Det är fint. Det var, ja, Hongkong öppnade igår med 50 aktier handelsstoppade. Det var väl fantastiskt. Kan man väl säga då då. Ja, och Moderna då, om man betrestar på barn, 9-åriga Phoebe först ut. Ja, naturligtvis. Men så här billiga opinionsbilder, alltså det är homosexuella hundvalpar och gråtande kattungar och såna här grejer alltså. Det är ju, men det här. Man undrar ju, hur många finns det ens på jorden som är för att använda barn som försökskaniner? Ja, några är det ju uppenbarligen. Ja. Planned Parenthood och sådär, alltså det. RFSL och Clinton och de här, de tycker det är bra. Ja, som sagt, är det många då som tycker att det är bra? Så varför trycker Expressen ut det här? Jag menar, det är ju inte sådär någon superreklam för vaccinindustrin som helhet. Och testa på barn, man kan säga så här. Det ger ett anslag av ganska så stor vinstbenägenhet, om man säger som så då. En starkt utvecklad nyttobenägenhet kan man dra det till också kanske. Man kör lite kemiska experiment på barn. Man vill ju tjäna en slant liksom. Ja. Ja, men då så. Då vet vi ju. Och det är märkligt då att Expressen kommer ut med det. Det ser i alla fall ut om någon inte gör som man vill hela tiden nu. Det måste finnas någon i den här ekvationen, ja, som är lite missnöjd med det man måste göra nu. Men jag tycker de har ju valt i alla fall så. Ja, ja. Hur som helst. Vågar vi skämta om covid-19? Ja, vi gör ju det. Men nu vågar medierna, de här MSM, eller ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, vågar de skämta om covid-19? Är det så? Det är ju inte uppenbart på det sättet kanske. Men vet de läget då? I det här? Ja, man kan väl säga så här att det här är en brytpunkt i eller ur ett opinionsbildningsperspektiv. Det är helt jävla säkert. Det är helt jävla säkert. Och ja, vad det blev, ja, det lär vi ju få se tämligen omgående. Faktiskt. Men det känns ju inte som att det gick den djupa statens väg. Nej. Ja, det blir som det ska, helt enkelt. Det är ju lite anmärkningsvärt med så här stora skenen så komprimerat i tid. Spannet på de här sekvenserna har krympt dramatiskt och amplituden har skjutit i höjden. Det är viktigt, tycker Facebook då, att framhålla att de inte är polariserande. Vi andra har lite svårt att hålla oss för garv då, men man kan ju säga så här att
Facebook bytte ju. Nya Facebook såg annorlunda ut och sen tog det bara en liten tid så där, så togs det bort en jävla massa folk då, inklusive här sittandes då. Och ja, det finns olika sätt att se på det här, men jag tror faktiskt inte det var ondo, jag tror det var godo. Och jag vet att Donald Trump hade koll på att han behövde plattformarna förr eller senare i det här. Och det gick nog inte att börja från den ändan där man tog allt på en gång och sa att nu tar jag det här. Nej, det gör det ju inte. Och ja, övertagandet lär ju så att säga skett i det dolda, skulle man kunna säga. Så. I förhållande till allmänheten, och det ligger ju en viss poäng med att göra så. Såklart. Facebook tycker en massa saker nu och ja, så att säga, skickar väl så dubbla budskap som det går, helt enkelt, för det ska kunna tolkas på fler sätt. Och det kan man väl säga att han skriver att Facebook inte är designat för att belöna provokativt innehåll. Det är fluffigt i alla fall. Det är inte stenhårda, trånga avgränsningar där också. Och ja, han tycker att väldigt viktigt att tala om de här, alltså de nya funktionerna är att man ska kunna hindra Facebook och handla. Alltså, man skulle kunna säga så här, att risken för att Facebook inte är under kontroll av de som kontrollerar telekominfrastrukturen, den är fullkomligt obefintlig. Fullkomligt. Så är det bara. Och ja, det är väl vem det nu är som gör det, eller... Det var ju någonstans där det bröt i alla fall. Så var det ju. Mm. Och samma sak i det här. Det går inte att ta över det ena för det andra. Det kommer inte bli bra. Det är ingen bra strategi helt enkelt. Ja, det är väl lite speciellt med den delen. Det är så många olika perspektiv som spelar in i det här. Det är... i alla fall att han måste knuffa, han måste dra, eller rättare sagt han måste också knuffa och dra på sin nivå, och sen måste de ovanför också ha, som har planerat det här förloppet och alla de här skenorna, de måste också knuffa och dra. Det är därför knuff och dragen är så bra. Han är doktor, den här djuret i Dr. Dolittle där, som faktiskt finns på en sån här på ett Facebook-mem där. Det är lite spännande. Ja, vad är det mer då? Vi läste en rad av Ernst Thiel där, och hans uppgång och fall. Och vi slog ett slag för honom igår då. Och varför då? Jo, därför att tillsammans med familjen Sachs då och Wallenberg var Thiel. Och det var ju så här lite grann av gräddan i de här sammanhangen. Och det här är ju väldigt noga med hur de här har levat och verkat då under, ja, företrädesvis, ja, vi kan säga så här, från 1850-talet ungefär då. Och fram till modern tid då. Och det här har man ju noga odlat då från, så att säga, den sidan också. Vilken bild ska förmedlas och vem ska kläs som bandit och vem ska vara något annat och så vidare. Så har man ju, så att säga, vävt ihop då historieskrivningen. Det här är faktiskt, man har gjort noga det här alltså. Och alla de här betydande människorna, alltså Mannerheim också finns i den här bokserien. Och, vänta, alltså här alltså då. Är det någonting som man har gjort så här? En Magnus Ullman har gjort den här då. Och det finns flera stycken. Det finns som Mannerheim och det finns som... Och en detalj som är lite roligt det här, därför... Ja, vad ska man säga? Man ser ändå hur trångt det är då. För, ja, var därför jag tog upp det här igår också. För jag läste då den här... Ja, jag satt och tänkte på han Peter Thiel då, som var med och... grundade Facebook där, den här Thiel-familjens kopplingar till Sverige, de är ju liksom som vanligt, som allting när det är så där, det är inga, de är inte obetydliga va. Och vi har då den här Ernst Thiel då i en situation ända från, och sen har det där hängt med på något vis, och så är den här Peter Thiel då in med i, alltså den första då investeraren i Facebook. Och det, ja, jag satt i alla fall och tänkte på Thiel då. Och sen så kommer vi tar inte det viket nu här nu. Utan
Och det var ju så det här att vara eller synas vara var en bok som hans son Tage skrev. Och det är lite latcho. Någon gång kan jag tänka så fan där. Och ja, som sagt, Sax och Thiel. Sax sitter ju med idag också. Det är ju namnet Thiel också. Det är väl inte så mycket att be för. Och det här har hängt med. Och klustret ser ut som det är gjort. Och därför har man gjort de här böckerna då. Och förklarar hur det här egentligen hänger ihop. Ska se ut att hänga ihop. Men så finns det ju andra böcker också då. Som inte exakt är. Så man har gjort en jävla alltså en stor insats för att få det här att se ut på ett visst bestämt sätt. Men det finns ju massa olika sådana här ställen att titta på då, sådär som att ja, då och sen korrelerar de inte varandra. Efter det som är skrivet är ju skrivet, så det korrelerar, det är lite svårt att få in det igen när det är väl ute. Så när de har fastställt att det är så här, då är det inte skitbra att det kommer då fram korrespondens från i det här läget. Det är inget, alltså det kommer fram saker bakifrån som förändrar informationsflödes sammansättningen alltså. Och det blir så stort, de har gjort så stort nummer av det här. Och det är väl ändå lite sådär, ja vad ska jag säga. De faller på eget grepp och det är nästan det hela tiden. Bengt Olsson, alla mina vänner varnade mig för att skriva i bulletin. Och det är en del av problemet. Och det här är väl en mycket märklig historia som DN tar upp här. Om den här bulletin som är då mindre än, jag vet inte vad alltså. Vad är det för liv? Varför är alla medierna, och varför ska det då se ut som de helt plötsligt börjar att kritisera varandra internt? För det är vad som händer. Varför vill de att det ger det intrycket? Det är nog inte för att de uttrycker, eller så här, de känner ett behov av det. De känner ett underskott av intern kritik tidigare helt enkelt. Så är det va? Ja. Och det är ju så att säga, det är ju ett rätt homogent gäng som har samlats i det. He who must not be heard. Ja, han blev jämförd då med Harry Potter, figuren som man inte fick nämna vid namn. Och det är ju, ja, vad ska vi säga? Ja, det går att göra tydligare nu. Man gör analoger med Harry Potter. Ja, jag vet inte. Det är lite så där. Och ja, jag vet inte. Om nu det här hotellköpet skulle bli av, så är det naturligtvis. Det finns ju säkert mängder av människor som kan tänka sig att resa dit. Och det kan säkert bli liksom en visst någon, ja, kommunikations hubb då av något slag i någon form av social mening. Och ja, jag vet inte, det är, skulle i alla fall bli en rätt lyckad grej, men jag vet inte om det där är en provballong eller inte. Det är nog svårt då. Ja, här hemma i Sverige är det mer tryggt, det är alltid på samma våglängd så att säga. Och Charles Baudelaire skrev en gång att djävulens största trick är att övertyga er om att han inte existerar. Och det här är mest känt genom då filmen The Usual Suspects. Men som sagt, stämmer det här verkligen? Är inte Belzebubs största trick snarare det motsatta? Att få folk att tro att han finns. Att det är han som ligger bakom all djävulskap i världen, när det i själva verket är människor. Vi har varit inne på det här någon dag innan de här grejerna kommer upp. Och ja, det är värt att tänka på hur många djävlar det finns utan människor. Ja, eller tvärtom kanske. Det
är lite konstigt att inte alla har tänkt på de där grejerna egentligen. Det tycker jag är märkligt faktiskt. Ja, och ja, vi får ha vår kära Y-fronts underlivsporslinet som sitter längre än 25 år. Alltså den första på 25 år. Det är ju faktiskt fantastiskt. Och ja, stabilitet i ledningen säger då Hultqvist. Mm. Det är lite speciellt alltså. Men som sagt, det politiserad militär är en styggelse av rang. Det är inget problem här helt enkelt. Inga som helst problem. Det är väldigt uppenbart nu alltså vad det här handlar om för någonting. Och vi slog igår ett slag för, ursäkta igen då, för det svenska rättssystemet. Ja, det där är ju vad det är, de här med rättning i leden, hur det är med rättning mitt åt i Sverige då. Och hur det här egentligen har gått till genom historien och vad som har skett när och så vidare. Och hur det till exempel hänger ihop med tiden för skapandet av en viss given bank. Och det är ju som, det sitter ihop så det räcker alltså. Och blir över naturligtvis. Det är, ja, Sverige har alltså varit mycket humanistiskt och duktigt land alltid och aldrig varit någonting annat. Faktiskt, det är ju som det är. I Norge börjar det faktiskt att lätta, åtminstone om man får tro, ja, tidningarna eller de norska publikationerna i alla fall. Och de är inte så roade av det här med coronakarantäner och grejer, så de drar bara. Och när de blir tillsagda då att de kommer få böter vid kommandet, det skiter vi, säger de då. Och det är ju faktiskt, ja, det är faktiskt rätt så anmärkningsvärt då att folk börjar säga, nej, jag gör bara mitt jobb. Och andra hävdar då att när regeringen inte litar på befolkningen så finns det ju ingen som helst anledning för befolkningen att lita på regeringen. Så är det ju om man tänker efter. Och det kan inte vara på något annat vis heller. Så det är ju som, det är bara som det är. Och ja, vad ska man säga? Det är viktigt att Norge gör sin del. Och det är minst lika viktigt att vi gör vår del. Och så vidare. Google, de ställer in påskskämten. Och talar om det, att de gör det. De är inte ens, tycker inte det är värt att ha så mycket förtroende för sin, ja, följarskara eller vad jag ska kalla för. Och ja, de tänkte då fira fact-checking day idag istället då. Ja, det är ju faktiskt lite speciellt. Det är allvarligt i coronaviruspandemin. Alltså det är, ja, alltså det, jag vet inte, men det kanske måste göras tydligare, men nu är det rätt tydligt alltså. Så här påsk, man kan nästan se att ljuset bröt igenom ordentligt idag alltså. Och i förhållandet i Suezkanalen så säger man då från hamnmyndighetens sida så här att företaget som äger fartyget samarbetar. Det finns inga problem. Vi hoppas på ömsesidig överenskommelse. Om det inte håller med måste vi vidta rättsliga åtgärder och beslagta fartyget. Ja. Mm. Ja, men de kommer att samarbeta. Var så säker. Det är bara så. Och jaha, Arizona, de gör ordentligt med det här. Alltså, går till botten med och har liksom offentliggjort namnet på företagen som ska göra de här utredningarna och så vidare. Och ända ner på den nivån, det liksom, den tekniska delen och programvaruanalysen och ja, så vidare i det där. Det är ju, det går inte att backa delar, så det är bara så nu. Ja, vad ska vi säga? Det är den, ja, EUs utrikesminister, han, ja, man ställer det ännu mer gräl alltså nu. Och han tyckte det var aggression då när de var lite
ja, så att säga, syrliga mot EU. Det var väl så då. Och ja, visserligen började vi med att H&M delar ut pengar, men det blev miljardförlust då istället. Och det verkar ju sällsynt bra tillfälle att dela ut pengar. Det är inte alls ägnat att folk ska lyfta på ögonbrynen och fråga sig, vad fan är det här för något? Är det ingen som ska sätta stopp för det här? Jag trodde jag hade röstat någon som skulle säga att det var så här jävla dumt. Förr eller senare så måste folk engagera sig igen. Det gäller här som annars. Och det är väl ja, bedrövligt egentligen. Faktiskt. Och i Holland så tycker man då att ja, nu ska vi ha mycket 5G helt enkelt. Och så tar man till då Verizon. Och ja, det, om man inte hittar det, alltså kopplingarna till Arsenalsgatan, då är det som det är, kort sagt. Och att verka utan synas, det är vad det är. Och det är väl ja, tydligt att det handlar om att dra in uppmärksamheten till Sverige hela tiden nu. Och både RT och Sputnik har i dag, eller om det var igår då, dag och går kanske, har då bilder på coronan som angående det här med att dimma solen som Bill Gates skulle göra med hjälp av Kiruna. Och ja, corona, finns ju något annat som heter corona i den här tiden, och det kan ju ha någonting med, det kanske också har bäring på Wuhan Lab och gensaxar och Tedros och så vidare. Kan ju vara så. Eller kanske inte alls sitter ihop på något enda sätt. Ingen kände någon någonsin. Och ingen visste vad någon annan var. Faktiskt. Det här bildvalet är väl lite sådär halvtypiskt. De kör. Och den här coronan uppfanns då. Eller vad säger jag, men upptäcktes då av den här Edling då. Och det kan man ju tänka på. Och så kan man läsa in sig lite på det där. Och det är ofta det man måste göra. För att kunna göra de här korstabuleringarna. Man får leta på något nytt. Helt enkelt. Ja. Det är väl inte sådär. Ja. Det blir mer. Det blir inte bara i Arizona. Det blir på fler ställen det här. Och det kommer att. Ja, frågan är hur länge de kan hålla ihop det. När det bara under uppväxt så att säga. Och blir säkrat. Förr eller senare måste ju någon agera. För att det inte ska bli liksom någon slags stand. Och då ska kanske inte Joe Biden vara kvar. Eller så får han gå i det ögonblicket. Eller i samma ögonblick. Ja, det återstår att se. Det beror på många saker. Även de utrikespolitiska delarna. Det är ganska långt gånget kan man säga. När det i Svenska Dagbladet kommer debattartiklar som ja, innebär det skriver så här då. Fel och automatisk rata konspirationsteori. Ja. Ja, jag vet inte. Jag känner som att jag är en av dem i det här landet som är bättre skickade på att ja, uttrycka mig i den saken. Jag har väl ingenting att säga. Nej. Men det är Svenska Dagbladet. Men vad har en sån som Kent Werner att säga? Mm. Det är väl speciellt. Faktiskt. Och ja, tack Kent för ditt bidrag i den här opinionsbildningen. Faktiskt. Jaha, vad tror vi om Nord Stream? Det var ubåtar och helikoptrar som har försökt störa det här bygget. Vi tror att det är teater. Faktiskt. I helt säkra. Det är lika säkert som att president Fernandez i Argentina
inte så roade av den djupa staten. Han ägnar sig åt rena Kirchner-effekterna, eller så här, Kirchner-fasonerna. Och ja, men har väl varit då lite mer kall i sin framtoning än vad Kristina Kirchner var. Så kan man säga också. Det är väl, hon finns väl för övrigt med i bakgrunden nu också, så det är ju som det är. Hon har också vis av erfarenhet lärt sig att ja, man kan ju sitta uppenbarligen i Florida och föra amerikansk politik. Hej vad det går. Ja. Och man, så hon är, ja. Det är helt enkelt inte så där jättesvårt att se vad det här är för någonting. Och det har gått så långt att Expressen skriver finansfamiljernas olika val i vågspelet om Kina. Det måste ju vara fantastiskt. Och det är den här knuffodragen igen då, som måste till. Och nu är det ju inte så att det är någon stor fråga vem som bestämmer vad i det där. Och att H&M har problem med barnarbete i Bangladesh till exempel, eller vad det nu är för någon, det är ju alla ställen som det är på. Men är så jävla kinkiga när det gäller det här i Xinjiang. Nej. Det är inte det alls. Det ska se ut som någonting som inte är vad det är då. Återigen. Samma tanke, samma modus operandi. Samma som Ernst Thiel beskrev om Knut Agaton Wallenberg. Samma. Hela tiden. Jaha, och den här historien med Arkego då, det är ju faktiskt en riktigt dråplig grej alltså. Man har lånat på derivaten alltså, så att säga. Det, ja, man har inte den grundläggande säkerheten i ägandet där, så det är liksom inte att, gick inte att göra. Men alla måste ju varit medvetna om det, och det innebär att det här är ju en rätt så stor bubbla då i så fall. Ganska så stor. Man skulle kunna säga att när man gör så här, som han gjorde, det växer så där fort, bara på ett par år. Skulle kunna vara så, ja. Ja, och det är väl lite sådär. Man hypoteks, ville göra de här till hypotek flera gånger om varandra, så det är ju ganska så bra då. Och dessutom så ska Kina bygga en miljard stor ton tung ubåt. Nej, men alltså, det där är vad det är. Alltså det här är, som Donald Trump sa så här: vi måste rusta upp till dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Ja. Vad kan man göra med de där egentligen militärt? Och hur ser det liksom, vilka effekter söker man? Och vad, hur är exakt det här tänkt då? Och sanningen är ju, verkligheten är ju den att det här funkar bara för att människor inte förstår någonting om det. Det är ju liksom här hela problemet ligger. Den här, så att säga, kulissen av, eller behovet av kulissen, eller ja, vad det kulissen uttrycker då, att vi måste ha de här prylarna för kinetisk militär verksamhet, annars kommer någon annan som har dem komma hit och ta oss. Ja, så kan det vara kanske. Ja. Så det där får ju liksom, det får ju vara en ände här snart nu. Men det måste tydligen blåsa upp lite mer kris i frågan om militära konflikter. Och ja, vi ser vad som händer i Ukraina, vi ser vad som händer bort i Kinesiska sjön och så vidare. Det är ju samma larviga teater helt enkelt. Jaha, och som sagt, det här med Wall Street och vad det är egentligen i grund och botten, hur någon har lyckats näslas in där så där himla mycket. Det där är mycket speciellt. Det handlar om svenska rättssystemet. Det är fri bevisprövning i Sverige. Och ja, vad ska man säga?
Vi har ett rättssystem som inte bestraffar företag som, och för personer i företag som åker till andra länder och mutar sönder hela andra länders infrastruktur. Undrar om det är ett problem för omvärlden eller om det är något som de gillar. Vilket kan det vara här nu? Mm. Det är ju lite så, va? Och Ron DeSantis har varit i farten och tycker att man inte ska lita på eliten och så vidare. Och ja, det är i en amerikansk läkare, på en amerikansk läkares sida det här. Och om det är DeSantis som säger eller om det är den här läkaren, det kan vi väl låta vara osagt, för han har rätt många följare, så det är väl, det går kanske bättre ut. Hur som helst så är man inte så där, ja, man blir inte missmodig bara för man råkar säga namnet Wallenberg, namnet som man inte fick säga och allt det här. Och, ja, det är att verka utan att synas. Det handlar om, det säger man då uttryckligen också dessutom. Och det är inflytande på den djupa staten eller den globala arenan som Investor eller familjen Wallenberg har är utan jämförelse den största. Så det är så bara. Och det är väl roligt när amerikanerna börjar se det också faktiskt. Vi har anfört det vid något tillfälle faktiskt i alla fall. Och ja, ett skämt eller inte, det står, sägs i alla fall att Vladimir Putin, han tycker verkligen alltså att det ska vara rysk mjukvara på förhand installerat i telefonerna. Ja. Men det är speciellt. Mm. Med det, mina vänner, så tackar vi återigen för allt ert stöd genom att följa kanalen och skaffa fler prenumeranter. Ni kan ge gåvor och bidrag på Swish och Patreon och ja, som sagt, karlnorberg.se för fördjupningar och sen Telegramtjänsten. Slå ett slag för våra föreläsningar. Och ja, det blir nog en lång fredag det här, vad det lider. Det kan vi vara helt säkra på. Med det så önskar väl jag er en glad långfred och vidare glad påsk.